Varje höst så släpps en av de absolut mest intressanta svenska undersökningar vi har. Svenskarna och internet. En undersökning som för många av oss har blivit liksom the holy grail. Vi sitter och väntar på att det här datumet ska komma, när vi kan släppa, så att vi faktiskt kan få kvantitativa siffror och data på vad är det vi svenskar egentligen gör på nätet. Är det okej att ha 5 timmar och 20 minuters skärmtid i mobilen? Om jag nu har 5 timmar och 20 minuters skärmtid på mobilen varje dag, vad gör jag när jag är där? Vilka kanaler använder jag? För oss som arbetar med kommunikation och marknadsföring i de här sociala kanalerna så är den här undersökningen en av de absolut bästa verktyg som gör att vi kan förstå våra målgrupper och de vi försöker nå bättre. Förstå också vad vi ska satsa på genom att också analysera hur de här trenderna förändras genom åren och var någonstans de här massorna egentligen förflyttar sig. Vi är jätteglada att i år igen få Pamela Danielsson här som driver Svenskarna och internets undersökning och faktiskt hjälpa oss att grotta ner oss ännu mer i de här siffrorna. För även om undersökningen är mastig och stor så är det alltid bra att få experternas röst och analys av det. Så tack snälla för att du vill komma hit. Sedan Lidin. Tack så mycket. Ja, som sagt, jag kommer att prata om svenskarna och internet. Det är den årliga undersökningen vi gör. Det är faktiskt för 18:e året nu, så nu börjar den bli myndig. Den här. Jag tog över när den blev tonåring 2013. Vill ni twittra och sådär så är hashtaggen soj2018 för datan här. Och det är ju ind18 för hela tillställningen här. Jag heter som sagt Pamela Davidsson och jag jobbar som statistikansvarig då på Internetstiftelsen. Så. Jag tänkte börja med lite allmänbildning om internet. Det är i år, som förra året, 94% som använder internet, 94% av svenskarna. Och då pratar jag om de som är 12 år eller äldre. Så det är 8,6 miljoner. Och då 94% som använder det, det blir ungefär lite drygt 8 miljoner. Så när jag pratar om 1% så är det ungefär 80 000 personer, ifall ni funderar på hur det är. Och om jag pratar om 50% då är det ju nästan 4 miljoner. Så. Och som ni ser så är det upp till pensionsåldern så är det så gott som alla som använder internet. De här, att det blir 98% och 99%, det finns en del som säger att de inte vet om de använder. Och det börjar vi se bland de yngre också, att de inte riktigt kan svara på frågan om de brukar använda internet. När det sen kommer till att använda internet i mobilen så är det 90% som har en smartphone, men det är 88% av befolkningen som använder internet i mobilen. Så det är en del som inte använder det. Det finns ju inga vanliga telefoner att köpa längre knappt. Och det är samma sak här. Upp i alla fall till 55 års ålder så är det så gott som alla. Då kan man slarvigt säga att det är av svenskarna. Annars kanske man ska säga av internetanvändarna. Men när det kommer upp till 76-plussingarna så är det inte riktigt lika många. Då är det 38% som använder internet i sin mobil. Och om vi tittar på var någonstans man använder det, då har vi tagit senaste månaden, så är det ju vanligt att man använder det hemma. Det är 86% som gör det. Det är 75% som använder internet i mobilnäten ute på stan. Det är, sett till hela befolkningen så är det 43% som använder det på jobbet eller i skolan. Men alla går ju inte jobb eller skola. Men sett till hela befolkningen är det så. Det är en fjärdedel som använder någon form av publikt wifi. Och det är 11% som går över till någon annan och loggar in hemma hos grannen också. Man kan alltså svara många saker här. Jag vill också bara visa hur vanligt det är att använda internet dagligen. De här mörkblåa, som är hur de som svarar att de använder internet i sin mobiltelefon, och det här är som andel av befolkningen, som de svarar att de gör det flera gånger om dagen, och det är alltså hälften. Hälften av Sveriges befolkning svarar att de använder internet i sin mobiltelefon flera gånger om dagen. Sen kan vi lägga på 28% till av befolkningen, alltså nästan en fjärdedel, mer än en fjärdedel,
som säger att de använder den dagligen. De upplever inte att de gör det flera gånger dagligen, men dagligen. Så 75%, eller det här blir 80%. 80% av Sveriges befolkning är uppkopplade dagligen till internet i sina mobiler. Om ni ser till ålder så är det ju väldigt vanligt upp till 55. Medan bland 76-plussingarna så är det 25% som är uppkopplade dagligen. Så man når inte de äldsta via mobiltelefon i alla fall. Om vi sen lägger på de som använder det bara varje vecka eller varje månad, så ser ni det väldigt få som svarar att de sällan använder internet i sin mobil. Utan man gör det dagligen och man gör det många gånger om dagen. Allt som allt blev det då 88%. Och sen har vi en fråga där vi frågar om man känner sig digitalt delaktig i samhället. Totalt så är det 68% av hela befolkningen som svarar en 4 eller 5. Det är alltså en skala från 1 till 5 om man känner sig delaktig i det digitala samhället. Och sen om man jämför det med hur ofta de har svarat att de använder internet, så ser ni jättetydligt att de som använder internet flera gånger om dagen känner sig också väldigt delaktiga. De som använder dagligen känner sig också hyfsat delaktiga. Men redan där, de som bara använder det varje vecka, de känner sig inte delaktiga i samhället. Och de som aldrig använder det känner sig ju heller naturligtvis inte så delaktiga. Men så, om man för några år sedan stod och räknade vilka som använde internet per vecka eller lite i en dator och lite annat, så är det nu kan vi dra gränsen med internetanvändare och icke-användare. Kan vi nästan göra med om man använder det dagligen. I år så tog jag fram data på, tycker jag, lite roligare sätt. Det där var baklänges. Vi tog efter vilket år man var född. Om man är 2000-talist eller 90-talist och 80-talist och så här. Och här är då hur många som använder internet dagligen och som har gjort det de senaste 10 åren, fast de här som är födda det här millenniet har inte hunnit vara med hela tiden. Men som ni kan se här, nu är det inte några streck, men 2000-talisten har använt internet dagligen ungefär så länge som de har funnits. Det är samma sak med 90-talisterna, 80-talisterna och ja, nästan med 70-talisterna också. Det bara är liksom lite, ser ut som en litet garnnysta med snören. De flesta använder det dagligen. Men tittar vi sen på oss 60-talister, det är jag det. Så för 10 år sedan så var det bara 62% av oss som använde internet dagligen. Och sen varje år fram tills fortfarande så tillkommer det dagliga internetanvändare bland 60-talisterna. Det är samma sak med 50-talisterna, där ligger kurvan lite lägre. 40-talisterna är också samma sak. 30-talisterna ökar också, men här kommer vi upp till ungefär 40% bara som använder det dagligen. 20-talisterna ligger och skvalpar runt en 10-20%. Men vad jag vill säga med den här är att ni ser, det tillkommer användare fortfarande i de, ska vi säga, lite äldre grupperna då. Medan de yngre fanns på internet varje dag redan när vi började mäta det här. Om vi ser samma sak igen med långa snören som kommer ut och tittar på vilka som använder internet i mobilen. Så när vi började fråga, så var de som är födda nu på 2000-talet, de använder det redan varje dag och hela tiden. 90-talisterna har inte heller hunnit vara med hela tiden här. Det var inte så många som använde det här 2009. Och sen gick det raskt upp. Man kan säga att det liknar som en S-kurva. Då, att när iPhonerna kom här 2009-10 och 4G-näten började bli bra, då bara svoff så var 90-talisterna på nätet. 80-talisterna var ungefär lika snabba. 70-talisterna var också ungefär lika snabba. Och så 60-talisterna då, lite trögare i starten. Och alla var inte riktigt med på tåget. Men de är snart i kapp här borta. 50-talisterna är lite trögare än så. Den börjar mer likna en kurva uppåt än den där snabba S-kurvan. 40-talisterna är på gång, 30-talisterna, ja, och 20-talisterna hittar vi knappt i mobilen då. Men det här är ett sätt att se det. Så det tillkommer användare hela tiden, men i vissa åldersgrupper så fanns de redan där, försökte jag säga. Nu tänkte jag prata lite mer om vanliga statistiken. Jag börjar med en favorit, för den här kan man börja med vilket år man än pratar om.
om internetanvändningen, det är e-postandet. Vi e-postar fortfarande mycket. 97% använder e-post och 68% gör det dagligen. Och det, e-posten används i så gott som alla åldersgrupper, och noterat även de här äldsta, som jag sa innan, att man knappt nådde dem i mobilen, men man når dem via e-post även dem. De man möjligtvis inte når, i alla fall inte dagligen, det är de yngsta då, högstadieungarna. De använder inte de säger själva att de inte använder in e-post så mycket. Och då tror jag att de inte vet om att de behövde en e-postadress för att registrera sin mobil. För det behövs väl det på Google och Apple-kontot. Det är också många som använder e-post dagligen. Då. 2/3 av svenskarna gör det dagligen. Förra året så såg vi ju att chattandet steg mycket. Det var 84% nu som använde chatt. Om ni undrar varför jag tittar där så ser den där lite annorlunda ut, bilden här. Hälften av svenskarna chattar dagligen. Chattandet är ju vanligare bland de yngre, och så sjunker det med stigande ålder. Sen har vi att använda videosamtal och röstsamtal. Videosamtal och vanliga röstsamtal över internet. Det är många, alltså 2/3 som svarar att de använder internet för att prata i telefon eller för att skicka videosamtal. Det här är typ FaceTime och sånt där. Det är däremot inte så många som gör det dagligen. Det är 17% som pratar i telefonen över internet dagligen, och det är 7% som använder någon form av videokonferens dagligen. Sen har vi de här meddelandetjänsterna som vi frågar om, alltså specifikt med ett namn på en tjänst, ett märke då. Så Facebook Messenger ökade förra året från 62 till 64, från förra året till i år. Det är 64% av internetanvändarna som använder Facebook Messenger. Skype minskade lite från 55 till 48%, och WhatsApp ökade lite grann från 28 till 32%. Och om man nu sammantaget, nej, vi tar den här först, hur det såg ut i de olika åldersgrupperna. Så Facebook Messenger, utav de här tre jag nyss nämnde, Facebook Messenger är störst i så gott som alla åldersgrupper, utom möjligtvis den allra äldsta. Men av de här tre namngivna så är det Facebook Messenger som är stor i grupperna. Skype är ju lite mer, ungefär lika stor i alla grupper, strax under hälften som använder. Medan WhatsApp är någonstans här 25-35-åringarna som använder. Och om jag nu summerar de här kommunikationstjänsterna, alltså e-post, chatt, röstsamtal, video, Messenger, Skype, WhatsApp och Snap, så lite Snapchat också, jag återkommer till Snapchat. Men av de här 8 så kollar vi hur många som har sagt att de använder de här tjänsterna. Och i genomsnitt, de som var med i Svenskarna och internet, så använder de 5 av de här. Och vanligaste är genomsnittet ligger på 5, men vanligaste är egentligen att man använder 6 av de här 8. Vad jag försöker säga är att vi kommunicerar, många kommunicerar på många olika sätt och vis. Och det är svårt själv att hålla reda på om man hade en konversation i sms eller i Messenger eller på Facebook. Så nu tänkte jag prata lite mer om de sociala medierna då. Det här har ni säkert sett. Sociala medier ökar fortfarande. Det är 83% av internetanvändarna som använder sociala medier, om man bara ställer den generella frågan. Det är 63 som säger att de gör det dagligen. Föga förvånande så är det ju Facebook som är störst. Det är 76% som använder Facebook. Och näst efter det kommer Instagram bland de som vi har namngivna. Och båda har ju ökat sedan förra året. Även Facebook hade ökat jämfört med 2017. Instagram ökar ju mer, den har ökat 7%, så vi får väl se om den går om Facebook tidsnog. Om vi tittar på Facebook då, så ökar den ju lite granna varje år. Det ökade från 74% förra året till 76 nu. Det är alltså 2%. Tittar man däremot på de som säger att de använder Facebook dagligen, så har det ju planat ut lika många i år som förra året, och bara aningen mer än året innan.
Jag tror ni har en fråga här om Facebook har dött eller inte. Jag kan ju återkomma till det, men jag kan ju redan här fråga, vad är definitionen på död? Är det att mindre än hälften använder det dagligen? I så fall lever ju Facebook fortfarande, för mer än hälften av svenskarna använder Facebook dagligen. Om man då tittar på den dagliga användningen förra året i de olika åldersgrupperna, så ser vi att det är faktiskt bland de yngre, eller unga vuxna här, 16 till 35-åringarna, som det är flest dagliga Facebook-användare förra året. 3/4 av de unga använder Facebook varje dag. 1/4 av de äldsta på skalan här. Och i år, så ja, vi kan se en minskning bland de yngsta. Högstadieungarna har inte hittat Facebook än. Det är inte så att de har slutat, de har bara inte börjat. Medan här är det en liten nedgång i dagligt användande på 16-35-åringarna. Men det är ändå så att det är denna åldersgruppen som är de flesta Facebook-användarna. Så i gruppen med flest så minskar det lite grann. I de andra grupperna så ökar det, utom möjligtvis här då, där det är lika många bland de äldsta. Så det dagliga användandet av Facebook minskar för upp till 35-åringarna, men ökar för andra. Men på det hela taget så står det still. Och även Facebook kan man ju titta på som generationer. Och nu börjar jag tydligen i andra änden här då med 30-talisterna. Som i och för sig sett sedan 2011, alltså på 7 års sikt, så har de ökat från 13-32% som någon gång använde Facebook. Men de är inte så många. 2000-talisterna har ju inte riktigt kommit till Facebook. Där är det 3/4 som använder ungefär. Men ser vi på 90-talisterna, 80-talisterna och 70-talisterna, så har de så i alla fall funnits ungefär lika mycket på Facebook hela tiden som vi har mätt det. Det tillkommer några 70-talister. 60-talisterna har det också tillkommit några. 50-talisterna är det också några som har tillkommit. 40-talisterna har ökat rätt mycket från 28 till 50. Alltså från en fjärdedel till hälften. Så det har tillkommit några. Så vad jag ville visa. Så det i år, de här generationsgrejerna och mycket annan data också, om ni vill gräva ner mer i det, så på sajten svenskanaochinternet.se finns en flik där uppe som säger ladda ner. Och där finns det en massa godsaker och Excel-tabeller. Och där kan du dyka ner mera i detalj. Och där finns även de här för generationer. För i själva pdf-en så finns bara, tog vi bara med varannan generation. För det var ju inte jättestor skillnad mellan 70-talister och 80-talister. Inte så mycket så det skulle få utrymme i en rapport i alla fall. Vad gör vi på Facebook då? Jo, vi använder ju Messenger. Det är ju den mest populära Facebook-tjänsten som vi frågar efter. 81% använder Messenger. Mer än hälften, 58%, deltar i grupper. Sen är det att man lägger upp bilder, delar andras inlägg, skriver egna, deltar i evenemang och skapar evenemang. Men jämfört med förra året så är det bara Facebook Messenger som håller sig där. Resten har minskat faktiskt. Så aktiviteten på Facebook har minskat. Och engagemanget får man väl säga. Och här tänkte jag att nu kommer det 3 diagram här. Det kanske blir lite jobbigt. Men vad jag tänkte visa med denna här är åldrarna då. Ljust är 2017, mörkt är 2018. Och då ser man att när det gäller att skriva egna inlägg så har det minskat i alla åldersgrupper. Alltså att själv bidra med egna inlägg har minskat. Att dela andras inlägg har också minskat i alla åldersgrupper. Att lägga upp bilder har minskat i alla åldersgrupper som är i arbetsför ålder här upp till 65. Medan det har ökat lite bland de precis nyblivna pensionärerna. De lägger upp lite fler bilder, medan de lite äldre inte gör det. Så ni kan se att aktiviteten på Facebook, även om det är fler dagliga användare och så att själv engagera sig, lägga upp material, dela andras, har minskat på ett år.
Och då får vi säga att hela den här undersökningen gjordes innan Cambridge Analytica. Så det kanske har minskat. Så om man tror det här med att ha Facebook dött eller inte. Nej, jag tycker ju 53% dagliga användare är inte dött. Men att nästan alla åldrar slutar att själva bidra med innehåll är ju i alla fall lite på utförskurvan, får man väl se. Vi hade också ett alternativ här som var annat, och så fick de själva skriva vad de gjorde. Som inte var något av de alternativen vi hade staplat upp. Och då var det många som skrev att de bara surfade, liksom bara satt och scrollade igenom och bara läste. Att man gör det på Facebook, man läser igenom vad som finns där, och det är ju mycket mer innehåll nu tycker jag som är sponsrat och bara liksom kommer dit i flödet. Nu tittar du på klockan, ska jag göra det också? Ja, det borde jag, skynda mig. Ja, då tar vi nästa. Instagram är ju den näst största då. 60% använder det, 38 dagligen. Ni ser, det här liknande andra kurvor. Det är mest vanligt bland de yngre, mindre vanligt bland de äldre. Men Instagram-användandet har ju ökat i alla åldrar, precis alla. Så har det ökat. Så det har kommit till fler. Snapchat visade jag en liten snabbis av innan också. Och då är det ju, det ökar 38%. Så det kommer liksom på tredje plats här, om man ska säga, bland det vi mäter. Det är 23% dagliga, men det är ju väldigt skillnad mellan åldrarna. Däremot, Snapchat har ökat i alla åldersgrupper. Det kan man se. Men det var ju redan fullt här bland de yngre. Och det är ju, gränsen går ju, ja, nu är det hälften av 25-35-åringarna använder Snapchat. Men annars är det ju nästan bara de yngre och knappt alls de äldre. Och när vi tittar på daglig användning av de här tre, Facebook, Instagram och Snapchat, så ser vi att bland de yngsta, de som går på högstadiet, så är det ju Snapchat som är den dagliga grejen för dem. 89% använder Snapchat dagligen. 77% Instagram och 16% Facebook. Tittar vi på nästa grupp, 16-25-åringarna, då är de lika mycket överallt. 75%, 2/3 av dem är på Facebook, Instagram och Snapchat. Jag har inte korskört och ser om det är samma, men det är i alla fall. De kommunicerar mycket och överallt, får man väl säga. Medan alla andra åldersgrupper så är det Facebook som är den dagliga stället som man håller till på. Och ni ser också det jag försökte säga om Snapchat, att man hittar liksom inga dagliga Snapchattare här efter 45 års ålder ungefär. Men Facebook är nästan minst dubbelt så stort som de andra i det dagliga användandet. Flashback frågade vi om i år, och det var lite roligt. 33% använde Flashback, så det blev en egen Flashback-tråd. Ja. För det var ju så här, det finns 1,3 miljoner registrerade Flashback-användare eller vad det är. Och så räknar man att 33% av befolkningen måste ju vara mycket mer, då har de svarat fel och sådär. Och det tog jättemånga sidor in i den där tråden innan de ens hittade rapporten och rätt källa. Ja, för det var lite kul. Och vilka är på Flashback? Ja, då har jag delat upp det i män och kvinnor. Upp till 55 års ålder så är hälften av alla männen på Flashback någon gång. Och en tredjedel av kvinnorna ungefär. Att använda Flashback är ingenting som är en daglig sysselsättning. Utan det är mer att man slinker in den någon gång. Och det får man väl hålla med om. Nu bor ju jag i Uppsala och där skjuter de ju folk varenda helg. Så nu har jag blivit veckoanvändare här och få se någonting om, för att få reda på lite mer om vad det är de har för sig. Så LinkedIn ligger still på 30%. Det dagliga användningen har möjligtvis ökat lite. Det skulle kunna vara inom felmarginalen. Men 30% använder LinkedIn. 4% kanske är det dagligen. Där är också flest män, utom möjligtvis bland de här 26-35-åringarna, där det är lite mer kvinnor. Men enda gruppen där de överhuvudtaget når över hälften, det är 35-45-åriga män. LinkedIn är väl egentligen intressantare att titta på utifrån bransch. Av oss som jobbar i IT- och telekombranschen så är det 60% som använder LinkedIn. Medan vård och omsorg och så där är det en 16-20%, det är inte många. Men jag tycker ändå kanske att bara 6 av 10 i IT- och telekombranschen använder LinkedIn känns ju också lite faktiskt. Om man tittar till
inom vilka sysselsättningsgrupper. Så de som är hemma med barn är lite mer på LinkedIn än andra. Men de som arbetar så är det 4 av 10 som arbetar i alla fall på LinkedIn någon gång. Lite tråkigt är väl att det bara är 3 av 10 arbetssökande som är där. Det finns också pensionärer som är på LinkedIn, men de är ju inte så många. Så kommer vi till den här som jäckar mig lite. Twitter. Den hoppar lite upp och ner. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det mer än att det hoppar. Men om man tittar på den nedersta mörkblå här. Det är de som har svarat att de dagligen använder Twitter. Och det har varit 6% hela tiden som jag har varit med i Svenskan och internet. Så det dagliga, de som dagligen är på Twitter tycks fortfarande vara där och är väl ungefär samma, skulle jag kunna tro. Det rosa sen är veckoanvändarna som är 4% och sen är det varje månadsanvändarna som också är en sådär 4%. Så de som brukar använda Twitter ligger på 13-14%, alltså verkligen vet att de gör det varje månad. Medan de här som någon gång hoppar in på Twitter gjorde det mycket mer förra året, lite mindre i år, lite mindre 2016 och lite mer 2015. Och ja, antingen så är det, man skulle kunna tro att det var Trump-effekten, trodde vi förra gången. Men det kan ju också vara att man hamnar på Twitter för att man söker på någonting på Google och så hamnar man i en Twitter-diskussion eller så. Summa summarum landade på 22% som säger sig använda det i alla fall. Och det är mest män som använder det, fast ja, mest så är det unga kvinnor då, 42%. Totalt sett så är det 25% män och 19% kvinnor. Men får jag övergå till någonting som kvinnorna håller på med så är det Pinterest. Det mätte vi första gången förra året och då var det 17% som använde Pinterest. I år så är det 21%. Och nu är det ju små siffror, men det dagliga användandet hade ju ökat från 2 till 3. Och veckovis användandet hade ökat från 3 till 5. Så det har ju i alla fall ökat. Och här ser vi att det är en stor majoritet av kvinnor. Och mest vanligt är det 25-35-åriga kvinnor. Där är det mer än hälften som använder Pinterest. Så det kanske är någonting som är på gång. Vi får väl se om något år. Så har vi Reddit som vi mätte för första gången för 2 år sedan. Det ligger ungefär på samma nivå får vi säga. 10% är på Reddit, 2% dagligen. Det är nästan enbart unga män som är där, 16-25-åringarna. Och sen nästa åldersgrupp, 26-35-åringarna. Det är där vi hittar de flesta dagliga i alla fall. Men Reddit känns inte som någon jättestor sån. Så då summerar jag. Ja. Hur det ser ut i år då med de sociala medierna. Störst är Facebook, 76%. Följt av Instagram, 60%. Sen var det Snapchat, 38%. Sen kan man väl räkna Flashback kanske då, 33%. LinkedIn, 30%. Twitter, 22%. Pinterest, 21%. Och 10% på Reddit. Och jämfört med året innan så hade ju de flesta ökat, utom LinkedIn som var lika mycket och Reddit som hade minskat. Så, tror du ska jag dra mitt bonusmaterial eller det gör jag i pausen? Det får du göra i pausen. Då så. Tack så mycket för mig. Tack snälla.